Så. Jag sparar det här dokumentet. När vi jobbar, oftast när vi sitter och jobbar med färg eller vi jobbar med en bild, då jobbar vi med den i InDesign. Det är InDesign som vi sitter och ska servera upp alltihopa. Det är där vi får jobbet, eller hur? Det är där vi ska göra trycksaken. Och i det här fallet så vet jag att nu ska jag jobba mot en trycksak som ska tryckas på blått papper, på Xeroxen här. Så det första jag går in och gör när jag jobbar i prepress, alltså om vi tänker bort från designstadiet, utan nu ska jag skriva ut någonting och jag vill veta hur kommer det bli i tryck för att se om jag måste göra några sista justeringar. Ja? Så det är inte den kreativa fasen, utan det här är den tekniska göra ut-fasen. Och det första jag går in och gör, det är att kolla att jag har rätt färginställningar. Så att oavsett vad jag sitter och jobbar med för program, men normalt är det i InDesign som jag jobbar med det, då går jag in och tittar på mina color settings. I mina color settings, det som jag normalt väljer som arbetsrymd, som RGB-rymd, det är sRGB. Ja? Det är den, ska vi säga, engelskan utav alla RGB-rymder. Det är där vi överför filen. Allting som är gjort i en annan färgrymd, till exempel Adobe RGB eller Profoto RGB, det kommer fortfarande ta med sig sin importtank, så vi vet var den kommer ifrån. Men allting som vi inte vet vad det är för någonting kommer behandlas som sRGB. Så det är den översta av de här rutorna. Nästa som är viktig, det är vilket papper ska jag ha ut på. Och i det här fallet så ska jag ha ut det på blått papper, så därför har jag valt det blåa pappret. När det kommer till den nästa grupp saker, så är det hur vill jag få varningar om det är någonting som inte stämmer överens. Och nu ska jag ha total kontroll och därför vill jag veta så fort det är någonting som inte stämmer så vill jag ha en fråga som säger hej, här är något som inte stämmer. Hänger med det resonemanget? Nu ska vi ha kontroll över saker. Nu har vi slutat det kreativa utan nu gäller det att få ut allt precis som vi har tänkt oss. Och därför så har jag valt då, om det kommer i RGB, allting som kommer i RGB, då har den med sig sin etikett från RGB. Allting som inte har en etikett, det kommer behandlas med sRGB. Ja? Så där står det Preserve Embedded Profile från första. På det andra värdet här så står det Smyg Ignore Numbers. Nej, förlåt, Ignore Link Profiles, Preserve Numbers. Ja? Det betyder att om jag har fått ett värde där det står 100% cyan, då skickar jag ut 100% cyan. En 100% gul blir en 100% gul på den enheten jag har. Ja? Så vi struntar i färghantering för allting som är i smyg. Vi hanterar bara den här RGB-bilden. Det är så jag har ställt in det här. Därför att det står Preserve Numbers. Och det här finns ett begrepp som kallas för Safe Smyg. Det betyder att vi vill inte ändra i smygvärden därför att vi vet att risken att ändra färghantera smyg är större än nyttan av att färghantera i smyg. Ja? Här har vi då de här som säger att vi vill fråga. Så fort det är någonting som inte stämmer så vill vi fråga. Och det är därför de är alla ikryssade. Och på den här Conversion Options så säger vi att vi använder Adobe Color Engine. Adobes egen motor för färger. Och eftersom vi går från en stor rymd med de flesta andra till en väldigt begränsad papper som inte har alla färgerna, det blåa pappret, då väljer vi det som heter perceptuellt. Okej? Det finns olika renderingsmetoder och perceptuellt, det är den som vi använder när vi går från en större rymd till en mindre rymd. Absolut är det vi normalt använder när vi har färgprovskrivare. Saturation har vi med en färgsgrafik, när vi har så mättade färger som möjligt. Och relativt, det har vi när vi har så mättade färger som möjligt, men vi har ganska kompatibla färgrymder, både in- och utrymden. Alltså vi jobbar med färger och vi ska trycka på ett bestruket papper, då kan det vara relativt. Men nu har vi inte det så jag väljer perceptual. Och svartpunktskompensation eller black point compensation, det ska inte gälla när vi använder perceptuellt. Utan black point compensation är ett tillägg man har för att kunna använda relativt det bästa av två världar. Man använder det bästa av relativt och det bästa av perceptuellt genom att använda relativt och svartpunktskompensation. Så det här kommer vi inte använda i det här. Det här är mina inställningar och eftersom det var ganska många saker att hålla reda på så sparar jag den inställningen och då har jag nästa gång jag ska jobba med blått papper eller varje gång jag ska jobba med blått papper så har jag en inställning. Ja? Och just nu så går vi igenom de här inställningarna men i vardagen så kommer ni kanske ha två eller tre eller fyra inställningar som konstant återkommer till.
Det är bestruket papper, obestruket papper, tidningspapper. Det är de vanligaste. Och normalt klarar man sig med bara de tre inställningarna. Ja? Men nu vill jag spara den här som blått papper, så jag väljer save. Och då kallar vi den här för blått papper. Sådär. Ja? Oj, felstavat. Det gör inget. Det är bara för mig internt. Om jag vill så skulle jag också kunna ge en liten beskrivning så jag kommer ihåg vad jag gjort den här inställningen för. Nu när jag har gjort min inställning för blått papper, då kan jag skapa ett nytt dokument. Och öppna upp en annan fil som är gjort i ett annat tillfälle, då kommer jag få de här varningarna när färgen inte stämmer överens. Så jag tänker att jag ska öppna upp ett dokument där, File, Open. Och jag tänker öppna upp den som jag egentligen gjorde för obestruket papper. Okej? Okay? För att vi ska kunna se de här varningstecknen som kommer in. Så jag tänker öppna upp den som heter Proof Uncoated. Och i den här så får jag upp en fråga som säger, okej, nu är det någonting som inte stämmer överens. Du har jobbat, det här dokumentet är skapat på obestruket papper. Målet på det här är ett vitt papper, ett vanligt vitt kontorspapper, eller hur? Men du har inte ett vitt papper, hur vill du göra nu? Och normalt sett så säger vi, vill vi översätta färgerna så färgerna blir så lika som möjligt? Eller vill vi översätta värdena så att fortfarande 100% cyan blir 100% cyan, 50% cyan ska fortsätta vara 50% cyan, 50% gul ska fortsätta vara 50% gul, 100% svart ska fortfarande vara 100% svart. Ja? Och jag vill normalt när det kommer till den som är smyg säga, okej, strunta i det här. Och lättaste sättet att strunta i det här, i färgvärdena just nu, det är att välja Placed Content här, så säger jag Disable All Profiles. Då säger jag allting som är definierat i smyk, strunt i hur den såg ut. Det är värdena som är viktiga i smyk. Ja, det är procenten som är viktiga. Och det här kommer göra att smykfärgerna inte kommer stämma överens med den som de såg ut i början. Men alla bilder som är RGB, de kommer fortfarande stämma överens. Så jag säger okej där. När jag öppnar upp den här så ser vi att den här visar ju inte bilden som jag trodde att den skulle visa. Den här visar ju inte på ett blått papper, eller hur? Den visar fortfarande på ett vitt papper. Och det är för att vi inte har visat korrekturfärgerna. Korrekturfärgerna, de ser antingen genom att sätta på Separations Preview eller genom att gå in och välja Overprint Preview eller Proof Setup. Välja Proof Setup här och välja Proof Colors, då får jag se de här färgerna lite grann dämpade. Och säga okej, du kan inte trycka så klara färger på ett blått papper. Men pappret är fortfarande vitt. Ser du det? För vi har inte valt att simulera pappret. Det kommer inte på automatiskt in design. Utan vill vi se den här exakt som den kommer se ut, då måste jag välja View, Proof Setup och Custom. Tyvärr är det så att i InDesign måste vi alltid välja det här. Det finns ingen förinställning för det här. Utan vi måste gå in och välja den. Vi ser vad är det vi vill simulera. Vad är det vi vill visa för maskin. Jo, jag vill se hur kommer det här se ut på blått papper. Och därför kryssar jag i den här Simulate Paper Color. Den här andra Simulate Ink Black. Den kommer säga dämpa de mörka färgerna. Dämpa den svarta färgen. Så att den blir så svart som den blir i tryck. För ni har märkt att på skärmen så blir svarta mycket djupare än vad det blir på tryck, eller hur? Så det är den här Simulate Black Ink. Men när jag kryssar i Simulate Paper Color, då blir både Simulate Paper Color och Black Ink ikryssade. Så jag kryssar i den där. Och så väljer jag OK. Och nu ser vi den här som om den vore på blått papper. Ja? Det innebär att i det här läget kan jag gå in och ändra på färger och se hur kommer de se ut. Jag kan liksom få en uppfattning om hur min bild kommer se ut på det här blåa pappret. Ja? Så när vi jämför de här färgerna, när det är ett annat ljus, då borde de här färgerna stämma ganska bra överens med den bilden som jag har. Ja? Vill jag gå in och göra någonting i Photoshop? Jag märker att jag kanske vill ha lite mer färg. Jag vill se, jag är inte riktigt nöjd med de här färgerna. Jag tycker den här orange inte varit riktigt bra. Ja, då kan jag gå in och redigera den här i Photoshop. Eller hur? Men när jag går in i Photoshop, Edit Original. Här. Ska
Vi ser om den öppnade upp den i, inte preview. Jo, den öppnade upp den i Photoshop. Nej. Då ser jag bilden som den var ursprungligen skapad, eller hur? Det här är bilden som den kommer vara oavsett när jag kommer publicera den på webb eller var jag kommer skicka iväg den här bilden. Men nu vill jag se hur kommer den här se ut på det blå pappret. Eller hur? De blå papperna, de kan jag gå in och hitta då under View, Proof Setup. Och jag har faktiskt skrivit in blått papper här, men jag tänker vi gör en ny en här, så jag custom igen. Och så väljer jag hur vill jag visa den här. Och ni känner igen den här rutan från InDesign, hoppas jag. Det är vissa saker som är gemensamma här. Vad vill jag simulera? Jaha. Kanske InDesign också. Det var inte planerat. Men om jag säger att jag vill titta på den här i blått papper. Vi tar Perceptual här borta. Vi har inte ikryssat den. Vi simulerar pappersfärg. Och då ser vi att vi kan visa bilden här i Photoshop, eller hur? Det som är fina med det här, jag kan spara i Photoshop, det kan jag inte göra i InDesign. Så vi väljer att spara den här. Och jag sparar den som simulerar blått papper i C11. Och så ersätter vi den och så okej. Okay. Så när jag tittar på den här bilden i Photoshop så kanske jag tycker att det känns lite grön uppe, eller hur? På det blåa pappret så blir den här orange färgen lite för grön. Ja, då kan jag gå in och redigera de färgerna precis som jag normalt gör i Photoshop. Om jag tar Windows och så går vi in på Layers här borta. Och så tittar vi på den. Ni ser också att det står RGB8 och sen står det Smyk här uppe. Smyk här betyder att vi håller på att visa den hur den kommer se ut i smyk fast på det blåa pappret. Om jag tar en justering här. Så tar jag till exempel Hue Saturation här borta. Och så vill jag ändra på de här färgerna som har blivit för gröna. Då kan vi ta det här fingret här borta. Här håller ni kommando. För då ändrar den i den översta, den som är nyansen. Och så tar jag ändrar härifrån. Och att de här blir lite granna orangeare. Ja. Nu ser jag att mössan har blivit lite mer orange. Eller hur? Så jag har rättat på bilden. Om jag tar bort den här förhandsvisningen. Så kanske jag tycker att ja, den här var ju bättre ändå så att säga. Men det kunde hända att jag gjort den lite för orange för att vara på ett vitt papper. För nu har jag ju försökt att justera den här efter det blåa pappret. Om jag vill spara den här. Då säger jag att jag får inte spara den här med lager eftersom jag inte får ha en JPEG i lager, eller hur? Så då får jag kalla den här för flismussa istället. Jag tar ner den till skrivbordet och sparar den där. Ska vi se om vi får upp. Där har vi InDesign. Och den är uppe igen. Ska vi se om den här har in view. Proof setup custom. Och vi simulerade blå pappret. Så där har vi bilden som den var. Och om jag då tar och ersätter den här mössan här med den som var i Photoshop. Kommando D. Vi går in på skrivbordet. Jag hämtar den här flismössan. Och så ser vi att den har ersatt den med den nya mössan. Och på så sätt kan jag jobba i mellan de olika programmen. Det är motsvarande i Illustrator. Jag jobbar i Illustrator. Nu har inte jag en Illustrator-bild, men vi kan lämna Illustrator-sidan lite grann sen efteråt. Illustrator brukar man normalt jobba bara med smykvärde, för man håller på med logotyper och sådana saker. Så jag tänker lämna Illustrator. När jag vill skriva ut den här, då har jag två alternativ. Det ena är att skriva ut på blått papper, eller hur? Och då vill jag ha de värdena som finns här inne. Det andra alternativet, det är att simulera, precis som jag gjort på skärmen, att jag har visat med det blå pappret så kan jag visa på ett vitt papper hur det kommer att se ut när jag väl får ett blått papper. Hänger ni med det resonemanget? Det är alltså det som kallas för simulera. I utskriftsmenyn från InDesign, kommando P, där har vi under Color Management, de här andra sakerna har ni varit borta i så de kommer ju inte ta hand om just nu. Men i den subtiteln som heter Color Management, där kan vi välja att skriva ut dokumentet. Ja? Dokumentet, det betyder att jag ska skriva ut den på det målet som jag egentligen har. Det blå pappret. Ja? Men det andra alternativet, om jag har ett vitt papper i skrivan,
då är det proof jag ska välja. Proof betyder att jag vill ha ett färgprov. Ja? Och vill jag ha ett färgprov och visa hur det ska se ut på blått papper men jag har ett vitt papper i skrivan, ja, då säger jag InDesign för att hantera färgerna, men i skrivan så kanske jag har ett annat papper. Och i det här fallet så har jag då det här som kallas för standardpapper i C11. Det är ett vitt papper. Ja? Och när jag vill förhandsvisa den här, då måste jag också kryssa i Simulate Paper Color. Så med den här inställningen då, Proof, den kollar att dokumentets profil är det profilen, det målet jag har. Den kollar att printerprofilen, det är det papper jag har i skrivan just nu. Okej? Okay? Så då kommer den översätta alla färgerna från de blåa färgerna så att de fungerar på de vita färgerna. Och den kommer simulera pappret. Och det var det vi hade på den här utskriften här. Ja? Så förutsätt att skrivan går som den ska göra, då blir det ett korrekt resultat. Hänger med där? Mm. Vad hände här då? Där ändrar jag kontrasten i skrivan. Där jag gjorde så att skrivan inte mådde bra. Mm. Så, vill jag ha en proof? Jag vill se hur det ser ut i skrivan. Då trycker jag print här borta. Och nu kan jag då få ett felmeddelande. Och det var den här felmeddelandet som säger att det finns någonting som är inte hanterbart. Den här lilla pluppen här nere, den här kontrollstippen, den var gjort som en EPS-fil. Och EPS-filer, det är gamla sorts filer, de kan man sätta in små undantagsregler. Och i den här finns ett undantag som säger strunt i att hantera färgerna på den här. Ja. Och det är därför den blev fel. Men jag tar och trycker på cancel på den så struntar vi i den här utskriften. Jag behöver inte skriva ut den till den. Det andra som kan hända, det är att nu kanske jag har skrivit ut den här, ut på skrivan. Jag har sett den som jag tror att den kommer se ut. Nu vill jag skriva ut den riktigt på blått papper som är här. Ja? Jag har ett blått papper, då väljer jag kommando P. Och den här gången går jag in på Color Management och då skriver jag Document. Och då ser jag att det dokumentet, den ska mot den blåa profilen, den kommer skriva ut det på blå papper. Det viktiga då att stoppa in ett blått papper i skrivan, eller hur? Stoppa inte in ett blått papper i skrivan, ja då blir det inget blått på pappret. Hänger med? Och troligtvis kommer bilderna se lite grann gula ut för att de är komplicerade för det blåa pappret. Så det är skillnad mellan de två inställningarna. Det kan ju hända en sak till. Det är att jag ska skicka iväg det här till ett annat tryckeri. Och oftast när jag ska skicka iväg det här till någon som ska trycka det här åt mig. Eller jag kanske sitter på min egen privata laptop, eller hur? Och då ska jag över till skolans dator. Och när jag ska på min laptop till skolans dator, vad gör jag då? Och då sparar jag som en pdf-fil, eller hur? Så då kan jag välja att exportera den här som en pdf-fil. Så jag tar den här proof document, jag tar den här till skrivbordet och vi kallar den här för blå pdf. Och det jag vill ha då, det är en pdf för print. Så jag trycker på save här. Och det jag rekommenderar att ni börjar använda, när ni skickar iväg någonting som ska tryckas på ett annat ställe, använd pdf-x. X står för exchange, alltså någonting som man ska byta ut till någon annan. Så hela PDFX-formaten är till just för att byta ut filer eller skicka till tryckeri. Är ett gammaldags tryckeri, alltså från 2003, före 2008, har de gammal teknik från 2008, alltså 5 år gammal teknik eller äldre, då ska man använda den standard som heter PDFX1A. Och är det så att det strular någonstans i tekniken och man vill vara helt säker på att inte kan bli fel någonstans längre ner, då är PDFX1A det absolut säkraste sättet att skicka saker till. Ja? PDFX1A är en standard som inte tillåter RGB-färger. Så den tillåter bara att färgerna ska finnas i smyg. Och den måste ha med en utdataprofil. Det betyder att jag måste i den PDF-filen definiera att den här ska ut på blått papper. Det kan inte finnas något tvivel om vilket papper den här ska skrivas ut på. Okej? Okay? Det finns en nyare standard som heter PDFX4. Men
Den kan göra lite skillnad på bilder och vi ska titta på det lite senare. Men jag tänkte vi tar flödet först så vi får veta hur flödet fungerar. Om jag går in och tittar på output nu så ser jag att här står det color conversion, convert to destination preserved numbers. Det betyder att alla RGB-bilder nu kommer att konverteras till smyg enligt den profilen som jag har valt, det blå pappret. När jag tar och exporterar den här nu, jag skulle kunna visa den här direkt men jag kommer inte ihåg om jag gjorde att den ska öppna upp automatiskt. Export, problem was found, okej. Okay. Då såg den att de här versionerna, ICC 4, en moderna version av ICC-profiler, de får inte existera i PDF-XFA, så att den har konverterat de här profilerna. Den har översatt profilen till ett äldre språk. Men det är helt okej. Okay. Det är inget problem. Vi öppnar upp den. Och när vi öppnar upp den här i Acrobat, och ett skrivbord. Där har min blå PDF, eller hur? Jag öppnar upp den. Och igen så ser jag, okej, okay, den där var ju inte blå. Eller hur? Den här ser inte jag alls som jag tänkte att den ska ses. Jag kan lägga på att bilderna ser lite gulare ut än vad den hade gjort normalt. Men det är det enda jag kan se på att den här är gjord för det blå. Det jag måste välja då, det är den som heter Output Preview. Och tittar vi i Acrobat, jag vet inte om ni var inne i den här nya... När vi gjorde Acrobat sist var det en annan begränsning på det, va? Det såg lite annorlunda ut. Ja, det är lite freaky. Men så här, om vi går in på den som heter Tools, så kan vi gå in på de som heter Print Production. Och då får vi de här verktygen som vi kanske känner igen. Där har vi haft då Preflight och Output och Edit Object och så vidare. Gå in på den som heter Output Preview och klickar in den. Då får jag upp den här rutan där jag kan se separationen, jag kan mäta hur mycket färg det finns och den typen av saker. Och i den här så ser vi, där har vi också den här rutan som Simulate Paper Color. Ja. Och den kommer inte på automatiskt. Öppnar ni upp den här PDF:en i Preview så kommer ni inte se den heller. Utan när ni ska ha en kund och ni ska skicka över ett färgkorrektur på PDF så måste ni säga till dem att ni måste öppna upp den här Output Preview och välja Simulate Paper Color om ni ska se bilden precis där. Tyvärr så är det så. Så när jag tar på den här Simulate Paper Color så ser vi också att Output Intent så står det... Nu står det här Modify, eller hur ser det? Modify Blue Paper. Och Modify är att den översätts från version 4 till version 2. Men det är fortfarande den blå profilen. Och det som är jätteviktigt här är att det faktiskt står en Output Intent. Ja? Output Intent betyder att jag vet vad jag sa med den här. Det finns ett tydligt mål med den här PDF-filen. Ja? Det är ingen flummen här. Den ska på ett blått papper. Och det är det enda som gäller. Så nu har vi den här på ett blått papper. Jag skulle kunna analysera den här. Jag skulle kunna kommentera färgen och sånt. Och jag skulle kunna skriva ut den här. Vill jag skriva ut en PDF-fil. Och det här är här normalt de här automatiska flödena som kommer ut. Om vi har färgprovskrivaren som vi ska få en ny till nästa vecka. Då är det bara att släppa den PDF-X1A-filen i en mapp. Och så utkommer ett färgprov som ser i lilla pappret. Det är så det ska fungera. Ja. Men är det så att jag måste skriva ut den manuellt. Och jag skriver ut den från Acrobat. Då måste jag komma ihåg. Först att det är Output Preview. Välja Simulate Overprinting. Och kolla att den faktiskt är på. Vilket papper ska skrivas på. Sen måste jag också skriva ut den här. Från Acrobat. Och ni ser att det är ingen Output Intent på här. Utan jag måste gå in på Avancerad. Och sen i avancerad i color management, vi ska se, nu varför hittar den inte där? Vi ska se, Proby C11, advanced, och allting är grått här. Vad sjutton är det här för något? Hjälp! Ja, print as image, förlåt. Nu vet jag vad som händer. Under avancerad så finns det lite knapp här, ni ser att det står print as image. Ibland man har problem med PDF-fil. Om du har en PDF-fil som ser bra ut på skärmen men inte förlutar.
då kan ni välja printers image. Då gör någon det till en Photoshop-fil eller en TIFF-fil och kan lägga skriva. Det var någon som ville ha hjälp med att skriva ut en fil som bara crashade i skriva. Det är därför den gick så. Så, jag tar bort den där och nu får jag komma åt de menyerna. Jo, i Color Management så finns det längst ner här finns det en ruta som står Apply Output Preview Settings. Ja? Det betyder att när jag skriver ut den här på skrivan, då vill jag se den precis som jag ser på skärmen med det blå pappret med. Eller hur? Så att det blir den här grejen så att jag kan uppskatta hur den här kommer bli när jag skriver ut den. Om vi inte har med den här Apply Preview Settings, ja, då kommer den inte skriva ut med det blå pappret. Det kommer inte bli en blå bakgrund. Och därför så tänker jag en sak jag vill att ni ska göra innan den här kursen är slut. I alla fall försök göra en ni får välja vilket papper ni vill utav den gula, rosa eller blå. Bara så att ni känner själv att ni hittar alla knapparna i de olika programmen. Ja. Så passa på att titta på dem. Då säger jag okej på den. Och sen kan jag välja print och då kommer den komma ut. Här förhandsvisar ni på att det kommer visa i blått, eller hur? Man ser inte det. Men när man ser på skrivaren så kommer man märka att den har den här blåa tonen. Och det är därför det är så viktigt att den här rutan här nere faktiskt finns med. Så vi har någonting att mäta och se att det är rätt färg. De som hade tänkt. Vi gör så. Jag tänker pausa den här nu. Gör sådär.